Pirates, good morning people! Välkommen till en video, kul att ha det här. Idag tänkte jag fortsätta serien som jag startade för flera månader sedan som heter Sveriges bästa träningsresor. Och den senaste episoden av det så gjorde jag en video tillsammans med Martin Berglund. Vi tränade lite, vi käkade lite, han fick berätta om sin träningsresa, hur långt han har kommit, lite tips och lite tricks. Och det var en väldigt uppskattad video, många ville att jag skulle fortsätta med serien och jag tyckte den var skitkul att göra. Och det är en bra grej, så jag tänker bara självklart, så det har varit otroligt många som har skickat in tips och grejer och till folk som jag borde dra till och göra en video med. Så jag vill bara säga stort tack för det. Jag försöker läsa och svara er alla. Och ni kan fortsätta kommentera, skicka på DM, mail, vad som helst om intressanta personer som jag kan göra sådana här videos med. Så idag ska jag ta mig till Uppsala för att träna, käka och hänga med en tjej som heter Emilia Bäckman. Och jag har känt henne faktiskt några år sedan tidigare också. Och hon har gjort en galet bra resa. Det är helt sjukt vilken resa hon har gjort. Så det är stor eloge och cred och allt möjligt. Så det ska bli fett intressant att hänga med henne idag. Käka lite, hon får berätta lite tips och grejer. Och jag tror 100% att hon kan inspirera extremt många som kollar på den här videon. Vilket jag tycker den här serien är till för egentligen. Som med det sagt, välkomna till den här video. Glöm inte att subscribe om ni är nya. Tumma upp och allt möjligt, ni kan den. Nu ska vi rulla till Uppsala och hänga med Emilia helt enkelt. Hej på er! Alright, nu har vi kommit fram. Let's go. Jag kör ju alltid den här. Bam, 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 bam. Bam! Hallå. Hur är läget? Det är bra, hur är det? Det är fint. Det var länge sedan. Alltså, det känns som att jag filmade typ så här en hamburgavsnitt. Det är då jag känner så här hemma hos. Ja, hemma hos liksom, okej. Okay. Alright. Vi ska träna idag. Vi kommer då väg köra lite ben sen i tanken på gymmet. Du ska styra ett pass. För er som inte känner till, alltså vi har ändå känt varandra ganska länge. Men har vi aldrig tränat va? Nej. Du har ju gjort liksom en sjuk resa inom träning och jag kan tänka mig att många liksom, undrar hur det har gått till och vart du började och så vidare. Det har varit, jag har ju sett liksom redan mycket och hört och så vidare, men... Du minns ju när jag var mini. När du var mini, det var mini liksom. Ja. Men alltså, hur började allting och så här, varför började du träna och liksom, hur var det innan och sådär? Jag hade ju anorexia, var sjuk i det. Men det var ju inte som, jag tror att de flesta blir sjuka för att det är någon slags typ kroppskomplex som man vill styra maten och så här. Men för mig var det ju typ en kontroll för att det var mycket annat som var kallt i livet. Så jag tror att det var därför också det var lite lättare för mig att när jag hittade träningen så kunde jag kontrollera det lite mer. Det är lite hälsosammare men det är heller inte bra. I början var det ju tufft, men sen när jag väl hade kommit in, alltså jag tillfrisknade under tiden som jag liksom tränade. Så första tre åren skulle jag säga var, alltså där gjorde jag störst liksom progress, för där var jag ju så. Alltså som tunnelseende i att jag ska lyckas. Det är sjuk alltså transformation hon har gjort. Alltså vi kan smälla upp lite bilder och videos här som ni ser på skärmen just nu. Och det är bara så här, alltså, som du säger, bara alltså, första liksom 1-2 år. Alltså det är sjukt. Ja, hur länge har du tränat? Jag tror jag började seriöst 2018. Det är 4 år. Alltså jag har gjort 8 år. Alltså, du har gjort bättre transformation vad jag har gjort på halva den tiden. Jo, 100%. Och nu kör du liksom typ varje dag och bara... Alltså, 6 dagar i veckan, det ingår i livet att det alltid ska tränas liksom. Men är du typ så här, du har haft anorexia och hur är det liksom idag med typ... Alltså räkna kalorier typ, eller du käkar bara det du vill och du tänker inte så mycket på det eller? Nej, alltså jag äter ju allt. Du äter allt? Ja. I början var det så här, då ägde jag maten och så här. Och då åt jag ju på en bra nivå liksom, men... Sen släppte jag det helt, jag slutade väga mig och det är ju sen dess jag har liksom fått bäst resultat också. Ja. Jag har slutat kontrollera det så mycket. Men så är det ju, alltså det är, många är rädda för att äta, men så länge du tränar så kan du äta. Mm. Eller så du kan äta annars också, men det är så här, du kan äta mycket. Ja, igår kväll så att vi har chips och dipp och godis. Ja, nej, men exakt. Ja, så att jag äter allt. Men okej, okay, så här, det är, jag får höra typ rätt ofta att det är alltså, ätstörningar och typ anorexia grejer. Alltså det är så mycket vanligare än vad man tror. Ja, alltså speciellt. Det är jättevanligt hos killar också. Ja, det är vanligt hos killar också. Och det är vanligt hos tjejer. Men det är så här, hur liksom kommer man ur det där? I mitt fall var jag ju tvungen. Alltså just att där, jag hade ju gått upp typ 10 kilo när jag började träna för att jag var tvungen. Alltså jag vägde ju typ. Men alltså tog de in dig på något ställe liksom och bara nu ska du äta liksom? Eller var du själv som bara nu får jag skärpa mig? Ja, alltså jag gick ju till en ätstörningsenhet som det heter. Ja. Mina föräldrar körde dit mig när jag var yngre. Och där gick jag typ enda veckan, sen tog jag också blodprover och sådana där saker för att till slut la ju mitt immunsystem av och sådär. Och då blev jag inlagd också. Men
man går inte någon och pratar. Och hon som jag gick till, vet jag, alltså hon var inte jättebra. Hon var mer så att vi pressade mig och då var jag såhär, nej, jag kommer inte göra det här. Nej. Så jag tror att man måste vara lite ödmjuk också. Mina föräldrar var ju skitbra, de tvingade ju aldrig mig att äta. Men det var så att jag ville ha någonting, de bara, ja. Men jag har hört att när man blir typ inlagd och så här, då är det typ att man ska dra till ett ställe liksom. Och de ser till så att du äter, i alla fall typ så här frukost, typ lunch och typ några mellanmål. Och sen kan man få typ käka middag hemma med familjen. Typ. Alltså hade du något sånt också att du började dra dit och visa att du äter? Ja, eller jag låg inne bara några dagar tror jag. Men det var för att de skulle lyckas ta till prover. För att jag, det var typ svårt på mig. Jag hade så små blodader. Så de fick typ sticka mig upp i benen och allting. Och... Men jag blev inlagd på lite fel ställe. Jag blev inlagd på en psykiatrisk klinik. Så att jag bodde med såna här, jag menar, folk tyckte att jag huvudet i väggarna på nätterna. Nej! Oh shit, vad läskigt. Ja, verkligen. Och jag gick omkring i korridoren så fram och tillbaka med ett öga. Och jag såhär, oh, kan inte skåra här. Och hur gammal var du här? 17 eller 18. Ja. Det känns som att det är typ så här väldigt vanlig ålder. Att det är, många har ätstörningar så här, typ 17-18. Ja, men typ så här, typ början på gymnasieåret liksom. Ja, jo gud. Det är jättevanligt. Men jag tror att det är som... fick mig att alltså var så här, nu måste jag bli frisk. Det var att min pappa följde med mig till den här störningsenheten som jag gick till. Och de hade typ fått in mina provsvar och de var så här, för då hade mitt immunsystem typ helt lagt av och mitt hjärta hade börjat slå fel och det var jättemycket dumt. Och då, min pappa är väldigt så här, han visar inte så mycket känslor. Han är lite så här norrländsk gubbe liksom. Norrländsk gubbe. Ja, och då sa de till mig att om inte du börjar äta nu och blir sjuk, då kommer du dö för att du har ingen immunförsvar. Och då såg jag min pappa att han blev bara så helt bläck. Så det var då jag var så här. För jag kände ju så här, men jag är frisk. För så känner man. Ja. Man tror ju det. Ja. Mamma har ju sagt efterhand att allt du gjorde, det var liksom slow-mo. Det är läskigt. Jag tror det var mest mina föräldrar liksom, att jag märkte på dem. För min pappa var också sjukskriven första gången i sitt liv. Liksom. Ja, för att han mådde dåligt över att se dig och höra dig må dåligt liksom. Men alltså typ så här, när man är så där smal, ser man inte det? Alltså hur ser det ut när man kollar sig själv i spegeln? Alltså du ser inte typ att okej, det där kanske är lite för mycket liksom. Eller ja, det är det jag har så här. Nej, alltså nu när jag kollar tillbaka det är så här, shit, alltså jag var så här. Hur såg det ut liksom? Ja, alltså då är jag ändå nästan ändå 70 och väger typ 42 kilo. Det var lika mycket som min 10-årig lilla syster, hon var inte överviktig. Åh jäklar, ja. Åh, det är sjukt. Och det var också när min pappa sa det, han bara, du väger lika mycket som Bilda, jag bara. Jag såg inte väl. Nej, jag förstår det. Ja. Det är helt sjukt att det kan vara så här. Jag tycker det är hela jätteintressant och du har gjort en asbra resa verkligen. Så cred för det. Jag tänker att vi snackar lite mer om allt det här sen också. Ja. Men vi tar någonting att käka. Okej, jag ser en vaniljsås där. Men det ska alltså, du inte få. Bröd. Knorr. Smör. Alltså jag har käkat typ samma frukost varje dag. Ja, jag käkar aldrig. Och det är så här, det är gröt med proteinpulver liksom. Mm. Alltså och typ lite bär. Alltså det går ju hem, ja, tycker jag. Ja. Men gröt och typ smälla lite kvar också, det är riktigt nice. Keso också. Ja, kesobär. Kesobär, ja det är grejer, det är grejer. Men okej, okay, men vad är det där för variant? Vad är det här? Jordnöts. Smör, typ topping, man kan såhär sprinkla över. Okej, men är det någon sån här low-cal, mycket protein-grej eller? Nej, alltså inget socker, men... Den är bara nice liksom. Den är bara nice. Men okej, vad tänker vi sen då? Det är ben idag, det är riktigt som det. Och jag ska väl och säga, jag har tagit 2 vilodagar nu. Det senaste jag körde var i ben, tyvärr. Och när jag kör ben, jag kör inte det överdrivet ofta, det är ingenting jag prioriterar. Nej. Så när jag väl kör det, då blir det såhär tärningsverk i en vecka liksom. Mm. Så jag har ju grov tärningsverk nu i benen. Det kommer ännu mer imorgon. All right. Man hör ju oftast liksom typ såhär, ja men tjejer, de tränar bara ben på gymmet liksom. Är du sån? Eller kör du, det är hela kroppen som tränas liksom. Nu har jag ju dock, när jag börjat springa så kör jag lite mindre överkropp, men jag kör ändå varje vecka. Alltså jag tycker du är ju krallig. Ja, det är verkligen sista, hur mycket tar man här? Är det som att köra topping på glassen typ? Ja. Ja men jag joinar på en macka tror jag. De här är faktiskt goda. Mild och fyllig, 17% low fat. Här också. Ja jäklar, vi snackar 19 g protein. Vad tycker du om kaviar? Är det bra? Nej, fy fan. Inte? Nej. Alltså, jag och kaviar, vi är verkligen, vi går ju hand i hand så att säga. Ja, du gillar det. Jag älskar kaviar. Och så kör man gärna en ostskiva, ägg, alltså ost, ägg och kaviar på en rostad macka. Nej. Testa det. Jag ska väl säga att jag ska göra en kombination av koffein och vatten på morgonen. Ja, jag är ju inte jättebra på det där med koffein. Alltså hur känner du kring det? PVO alltså, eller bara koffein overall? Jag drack ju det förut, PVO, men sen fick jag smugga hjärtklappning. Alltså bara så här, helt plötsligt mitt i vardagen. Och så slutade jag, så nu dricker jag typ bara något om jag ska ben eller springa. Ibland. Jag köper det. Jag tog ju med mig lite PVO då. Och det, jag tänkte att det kan bli kul. Att det sticker lite i kroppen när man blir galen. Ja, jag kommer ju känna av det. Ja, jag blir galen. Jag behöver, alltså här, ska jag köra ben då behöver jag fan ha PVO alltså. Ja. Hugg in. Nu hugger vi in.
Jag är så, vill testa den här, kommer jag känna av den kanske? Ingen av. Jordnötsgrejen. Är du känslig? Eller va? Nej, men jag får smaka på det. Mm, intressant. Mm. Mm. Det är bra. Jo, jag känner. Hur viktigt är kost, alltså för att få bra resultat i träningen? Jätteviktigt. Mm. Alltså det är ju det enda. Ja. När jag började äta innan dess var det ju skitsamma. Jag säger alltid det till mina kompisar. Ska vi få träna? Jag bara ätit. De bara nej, jag bara nej. Du får inte välja. Det blir så här, träna på tom mage. Mm. Jag förstår inte hur man kan göra. Alltså så här, det går att göra. Alltså absolut, du kan få resultat och bla bla. Bara du käkar efteråt och så här. Men det är så här, jag har så jäkla svårt att göra det. Jag tränar ibland klockan 6 på morgonen. Och då hinner jag inte äta. Men... Och du kör tom mage? Ja. Jag skulle aldrig kunna, alltså inte äta frukost och sen åka efter typ en annan timme. Nej. Alltså det skulle inte gå. Nej. Man behöver något litet liksom. Mm. Vad kan du ge för tips till? Alltså det behöver inte vara att personen är liksom har ätstörning eller är liksom väldigt underviktig. Det kan vara men någon som bara vill, ja men vad vet jag, bygga lite muskler och få lite gains. Det är faktiskt kul för att Anton hade ju, alltså din kompis Anton. Hade ju någon i sin live som skrev och frågade såhär, vad ska jag göra, jag går inte upp i vikt. Och så gav Anton massa tips, jag bara skickade mig på Instagram och så hjälpte han. Så skrev han upp typ en månad och han bara, hej gud shit, jag har fått jättemycket resultat. Nej! Värsta så, PT nu, online-PT. Nej men det var faktiskt jättekul, men det är jätteviktigt med maten. Alltså hur viktigt som helst, alltså jag har aldrig, jag kunde inte fatta det i början. Nej. För att jag var ju, alltså åt ju knappt. Men alltså tränade du också på gym och inte käkade? Alltså jag hade ju sådana där svängar typ, jag dippade. Mm. Jag tror alltid att man har, när man har haft anorexia, alltså när man var lite sämre då slutar man äta. Kanske träna lite mer. Det är väl också det som oftast gör att det går lite saktare. Och får en sån. Nej men det är också mycket killar som skriver till mig såhär, hur ska jag göra? Ja men alltså jag kan tänka mig att fett många råd till dig och frågar. Men alltså hur, alltså hjälper du folk att fråga eller såhär, och svara och grejer, eller blir det för mycket liksom? Oftast är det ju för att folk är för dåliga på att planera sina måltider. Alltså att de är såhär, jag äter men det händer inget. Då är det kanske att de har svårt att äta mycket när de väl äter. Så att de måste äta mindre för att toppa det. Mm. För att man behöver äta för att få resultat. Jag tror inte folk fattar hur mycket eller liksom vad man måste äta. Exakt. För det är ju, jag äter ju allt. Jag tar ju aldrig några kostnadskaffe eller någonting. Aldrig proteinpulver, aldrig... Det behövs inte om man äter alltså tillräckligt av lite allt möjligt. Precis. Liksom. Så då planerar jag hellre också att jag har allt protein jag behöver i min mat. Mm. Men det där är så... Typ nästan kul grej också då. Det är så här, folk hör av sig och säger bara, men jag käkar skitmycket men det händer ingenting, jag går inte upp i vikt. Dagen berättar vad jag käkar. Jag smäller fan i mig alltså, två mackor till frukost, sen smäller jag en fet pizza liksom, på eftermiddagen kvällen liksom. Så här, okej, du äter upp två mackor, vad säger vi, 500-600 kalorier max? Nej, max. Ja, 400 typ. Och sen smäller de i sig en pizza på typ 1000 kalorier. Alltså här, vi är uppe i 1 och 4 där. Och nu är det en grabb som är kanske 17, 18, 19 år. Och sen, typ, sen gymmar han på det. Alltså det är så här, det, tro mig, alltså hellre äta mindre måltider flera gånger om dagen. Och jag förstår att det kan bli jobbigt också nästan behöva boka in och planera in det att det ska ske hela tiden. Mm. Men alltså sanningen är att det är tyvärr det man måste nästan göra om man vill ha bra resultat. Mm. Alltså jag skulle säga bara så här. Se till att käka frukost, se till att käka lunch och käka middag. Mm. Och sen är det ju nice om man kan få in något typ mellanmål där någonstans. Det kan vara en proteinshake, en proteinbar eller alltså vad som helst. Mm. Men jag tror att det är kosten, alltså de flesta liksom inte får till. Mm, verkligen. Hur är du? Alltså är du så här, är du hungrig på morgonen och bara, du måste ha frukost? Eller måste du vara vaken 2-3 timmar innan du kan käka? Nej, jag är mer så här, jag är inte hungrig på morgonen men jag vet att jag måste äta för annars blir jag sur. Och, och jag märker ju att jag blir så mycket piggare efter att jag ätit. Så att... Jag gör det mest därför. Jag kan vakna i 5 minuter. Sen skriker Kagge bara, jag måste ha kalorier. Jag vill nästan säga att det är typ mer som har problem att käka på morgonen än inte. Jag älskar frukost, det är bra. Är du taggad då? Ja, alltså, vadå, alltså du snackar om att jag kommer få värsta träningsverket. Vad har du planerat att vi ska göra liksom? Vi ska köra böj. Ja. Ska vi köra, fast det brukar du köra, det vet jag. Skotts liksom, ja. Sen ska vi köra utfall. Sen ska vi köra häftlyft. Jag har ju nu börjar jag. Ja, fortsätt. Jag ska köra raka mark, ja. Och kanske smalböj, beror på hur vi känner. Vader, är det någonting som ingår i det här benpasset? Vadå då? Alltså, jag har aldrig vader. Du tränar aldrig det? Nej. Alltså, skulle jag köra vader och sen skulle inte jag kunna springa på resten av veckan. Men alltså vader för grabbar, alltså, det är ju nya abs liksom. Ja. Alltså det är flex och bra vader. Mina vader är skitdåliga. Så jag försöker putta nu. Jag kanske slänger in vi lite... Vi kan köra vader, då får jag ha flaggat också imorgon. Ja, nej men exakt. Jag tycker vi smäller in lite vader där i slutet. Det gör vi.
Jag har med mig lite godsak här. Yes. Okej, okay, först så tänkte jag faktiskt ge dig såna här, om du har sett dem här. Nej, jo, jag har sett dem. Ja, ja, exakt. Jag har testat dem. Så det är proteingröt. Mm. Så de här borde testa. Och nu har vi käkat så kanske inte behövs nu liksom. Men testa där. Proteingröt, fofil, bra grejer. Mm. Men vi kör lite PVO då. Mm. Och det här är någonting du inte brukar ta. Nej, vi får se. Alltså jag tar inte heller det här hela tiden. Alltså det är... Alltså max en gång i veckan. Ibland går det liksom en månad jag inte tar det. Så dricker man två burkar Nocco på en dag och sen PVO. Då är vi uppe i höga nivåer. Jag kör en skopa. Mm. Vad vill du köra? Men det är en antar jag. Eller inte mer i alla fall. Ja, nej. Eller är det mycket? Du kommer känna av en. Okej, alltså, men rätt bra. Då? Typ så här, okej, okay, lite mindre. Jag dricker bara Nocco ibland. Ja, jag fattar. Jag har sagt det 1000 gånger tidigare, men jag tycker det är så tråkigt. Alltså såhär, Stockholm har ju inget gym som är verkligen wow, nej, eller hur? Nej. Du har gymmat också mycket där. Mm. Alltså säg något gym som är... Nej. Det är typ gym i Stockholm, men det är såhär... Men du kommer gilla Uppsala, alltså ja, nice. Det är bättre eller? Det är så mycket bänkar. Ja, okej. Okay. Men du bänkar inte längre. Nej, typ inte. Mm. Alltså väldigt sällan bänk. Det är i så fall en sned bänk. Uff, jag kommer inte... Alltså, jag behöver sänka den här direkt. Ah. Vi tänkte dra gymmen i alla fall. PVO nere, så vi drar väl timmet helt enkelt. Yes. Skål på er. Jag ska precis säga alltså, varje dag på gymmet, det är alltid någon som tränar jeans eller pyjamasbyxor. Filma det här, det är bra, jag vill säga det här. Varför är det en grej? Nej, jeans inte. Eller pyjamasbrallor? Min lilla syster också, kan vi inte fråga dem? Jag ska fråga. Tja grabbar! Tjena. Jag bara en fråga här. Okej, man frågar. Ja. Vad är grejen med att folk börjar träna i pyjamasbrallor? Men då tränar jag i pyjamas. Eller har du tränat i dem? Nej, okej. Okay. För jag ser folk på gymmet som tränar i pyjamasbrallor eller jeans nu för tiden. Dumma i huvudet. Dumma i huvudet. Ja, nej, den är sjuk. Ja, fan. Jag tänkte testa gymmet här nu. Ja, det är jävligt fint. Ja. Är det under alltså? Jag kör all in. Ja, det ska jag göra. Fan, fint alltså. Ja, ha det bra grabbar. Hej. Fan, vad är hela din sandby? Tjena, kringen. Jävlar, tjena. Är det bra? Jo, det är bara fint för mig. Har du gymmat eller? Håller på, såg att du träffade en polare med mig så tänkte jag, vad fan. Pyjamasbrallorna? Utanför gymmet, vad fan är det spännande? MP heter han. Pyjamasbrallorna? Ja, men det stämmer nog. Jag tror det i alla fall. Och då har jag en fråga till dig. Gymmar han i pyjamasbrallorna? Han gymmar i pyjamasbrallorna. Nej, jävel! Jag är ledsen att säga att jag måste outa honom. Nej, liksom. Snackar med nu? Nej. Jag snackar inte med nu, men jag såg på Snap liksom. Ja. För du, det blir lite en grej. Jag ser folk på mitt gym där jag tränar också varje dag. Folk, det är alltid någon som gymmar i jeans eller pyjamasbrallor varje dag. Så jag frågar han där. Varför gymmar du pyjamasbrallor? Han bara, nej men jag har inte gymmat dig liksom. Men jag tyckte det var lärt lite sus. Så därför frågar jag dig. Och nu får vi reda på att han gymmar i pyjamasbrallor. Det är lite skönt, man kan ju göra liksom. Ja, det är bara... Nej, jag måste fan springa in och klatcha pumpen. Ja, men vi ses där inne. Hur känner vi PVO-mässigt? Alltså är vi igång liksom? Jag känner inte jättemycket, men... Nej, jag ska vara ärlig. Alltså, vi hade nästan kunnat kört dubbelskopan. Ja, typ. Nej. Vi kanske kommer snart. Kan vi få något här? Så får komma. Att ingen har lyckats bygga ett bra gym i Stockholm. Nej men alltså, här, det jag tror det är att det finns, alltså lokalerna är för dyra. Ja. Typ vill ha typ den här lokalen, ja. Hyfsat centralt i Stockholm. Nej, det är för dyrt och det är typ ingen som vill lägga de pengarna på ett gym. Men alltså så här, jag tänker bara lite utanför stan, varför öppnar inte något sjukgym? Men såhär, för alla riktigt bra gym vi hittar, det är typ, alltså det är mindre städer. Ja, gud ja. Alltså, så är det ju. Ja, men det är också så här, de gjort det utanför Stockholm, folk hade ju ändå åkt. Ja, alltså jag vill öppna ett jävla gym, det är så jävla dyrt va? Jag kan inte göra det. Säg det en gång, vet på gym, en vacker dag. Nej men alltså, är du en sån som lägger en liten vikt eller platta liksom på hälen bakom när du stoppar? Många gör det. Ja, när jag började köra med gjorde jag det. Ja. För att jag har jättedålig rörlighet. Men nu har jag typ byggt upp mig lite. Men när jag ska köra tungt då måste jag typ ha de här. Annars går jag fram på tårna och det är ungefär. Nej, det är det. Man ska vara on the ground liksom. Jag brukar köra... Du kör ju bak. Jag kör bakfot. Nej. Jag är strumpformen. Alltså jag kör ass to the grass. Ja. Alltså, jag är här nere och härjar. Ja, det är mycket. Men det behövs lite av det. Ja.
Så här, hoppa. Under 90 ska man vara i alla fall. Ja, men fan. Jag körde liksom skott och ben för 3 dagar sedan. Och så hade jag haft 2 vilodagar idag nu. Och det är liksom första jag kör när jag kommer tillbaka efter 2 vilodagar är ben igen. Det här är ju liksom, det här händer ju aldrig. Men vet du vad vi gör? Alltså jag kör exakt samma vecka som du gör. Okej. Okay. Så får vi se hur långt jag kan komma lite. Ja, men du kommer kunna köra på samma vecka. Jag måste flytta på den här mattan. Sen ligger jag på 15. Sen uppe där typ. Var det 10? Alltså reps? Nej, alltså nu kör jag på den här biten. Alltså jag börjar bruka värma på typ 10 reps. Ja, okej. Okay. Sen ökar jag med 20 kilo. Alltså en 10 på varje sida. Ja. Kör några där. Sen ökar jag med 30 kilo på slaget. Sen reppar jag på det. Okej. Okay. Som arbetssätt. All right, all right. Ja, men vad fan. Jag kör samma som du. Bänkar är ganska mycket i ett halvdags. Bänkar? Vad kom du upp i där då? Jag maxade typ bara en gång. Jag brukade köra typ 5 mål på 60. Men jag tror jag körde 67,5 någon gång. Ja, jäklar. Daniel kör, han kör liksom 165 kilo och så ligger jag där bara på 50. Så han tar, när han ska spotta, han tar upp det och bara för curla efter. Här och kolla bort. Jag bara, men hallå. Ja, men han har gjort det. Vi gjorde ju en sån TikTok. När han tog i stången och bara. Du klarar knappt. Ja. Och han tar upp det och curlar. Ja. Alltså hon har liksom 20 miljoner views på en TikTok. Alltså på hennes transformation. Jag förstår ju varför, men det är sjukt. Det var 30 minuter, nej 20. 20. Ja. Men det var ju också typ bara, alltså från andra länder, det var inte många. Nej, men tänk dig det, den har ju gått, alltså om en TikTok går bra till Sverige, vad är det? 2 miljoner views, ja. 3 kanske. Ja. Det där är ju liksom 19 miljoner, det är 2 Sverige. Det var lite coolt, men det är tråkigt att man inte får så mycket svenska följare. Ja. Man måste göra allting på engelska. På det som arbetsvikt. Kanske 8-10 reps. Men alltså, så här, tränar du liksom typ, vad ska man, här, bodybuilding? Eller så gör du typ, vad tänker du? Jag är inte en låg reppare, det skulle jag inte säga. Alltså, det är inte så, men lite mer som du tränar ju hypertrofi va? Ja. Ja, lite mer hög reps. Exakt. Jag kör oftast mellan 8, max 15. Ja. Men det är typ samma här. Men alltså, vill du typ tävla eller något sånt där? Inte så sitt nu, jag tror att jag måste jobba lite mer på psyket. Men, ja, men någon gång kanske. All right. Alltså det är typ en blandning, helt ärligt. Ja. Det är mind och muscle, kommer du det? Kanske. Tänk på framsidan. Hur många sets känner vi? 3-4. Till? Nej. Alltså totti? Totalt. Vad har vi kört? Arbets. Va? Det är ju arbetssätten. Okej. Det andra var uppvärmning. All right, så vi ska köra typ 2-3 till. Ja. Sista setet. Sen försvinner vi från det. Skinkorna. Ja, jag vill bygga lite skärp så det är bra. Jag vill börja. Du visar.
Det här är ju så jobbigt. Det här tar ju liksom dubbelt så lång tid som ett vanligt sätt. Ja, det är så man kör ett ben i taget. Ja, ja. Ibland måste jag vila mellan för det får säkert skjuts. Ja, nej men jag är alltså... Håll med. De kör med hantan. Ja. Alltså jag är ju typ, jag är trillat så här bara. Ja, bara ramlat. Så det där är mycket skönare. Man kan ju köra med bänkar också. Ja. Så som typ de flesta killarna känner för ben. Typ att de inte tycker det är så nice. Ja. Vad kan du tycka är liksom? Rygg. Du hatar rygg. Ja. Igår. Men det är många tjejer som inte kör bröst till exempel. Ja. Du kör det? Ja, men det skulle jag säga. Ja, du kör ju bänk. Eller ja, ja, kör du bänk. Men det är så rygg liksom. Men jag tycker att bröst blir ju axlar också. Ja, men det är typ med rygg också. Alltså jag har inte perioder. Alltså ibland kan jag tycka rygg är svinkul att köra. Men nu är det en period så jag tycker också rygg är svinjobbigt. Typ såhär svårt att hitta kontakt i det. Ja. Det är typ, nej men det är bara det är jobbigt typ va. Det tar så jävla mycket. Så. Jag tycker så allmänt om övergrå. Men jag tror att det är för att jag också är svårare att bygga det. Det är så. Ja, det är min tur igen då. Liksom Gold's Gym, liksom Venice Beach vibes liksom. Kolla, vi har palmer och grejer. Okej, okay, berätta, vad händer? Nu är raka mark. Raka mark? Ja, eller rumänska tänker jag att vi kör. Åh oh, jävlar vad gör du? Vad händer? Jag mår illa. Nej, jag var här och du ställde upp så här. Jag bara kände du bara yra till. Nice att du ska göra den rörelsen nu. Alla som undrar, vad är det man tränar när man kör den här övningen? Stjärt. Baksida. Som typ alltid har gjort idag. Ja, men det är sån pass liksom. Jag brukar köra den här med hantlar och gå hela vägen ner. Och då känner jag väldigt typ mycket bara baksida låg. Typ. Jävlar du, det här var inte gå att köra den här. Du kör det greppet? Ja. Det funkar, det är en skön vikt. Vad tycker du om utpasser? Alltså enligt mig är det typ... Inte ett fan. Inte ett fan? Nej. Är det för jobbigt eller dålig övning? Alltså jag tycker jag får fullt upp med att hålla balansen så jag känner knappt. Ja, men alltså typ att köra en stång på ryggen. Alltså då är det ju... Jag gör det ibland. Ja, men det är dålig balans som är. Det går bra om jag har typ knäskydd under de här skorna. Ja. Då kan jag ändå köra med typ 70 kilo, men annars... Alltså enligt mig... Det är en jättebra övning. Alltså jag tycker det typ är den bästa benövningen. Ja. Alltså det är omöjligt att inte få ja. Bra kontakt. Alltså man blir helt slut av den. Mm. Men den tar lång tid. Den tar jättelång tid. Och för er som inte fattar vad jag pratar om så är det... Du kan hålla i två vikter. Eller du behöver inte ha vikter egentligen men man brukar ha någon vikt. Eller du kan ha en stång på ryggen liksom. Och så vandrar du. Boom. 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 Och ibland blir man så här, och så bara faller man. Det första sättet är värst. Ja, eller hur? Men vi kör inte den idag, för alltså skulle vi köra nu, då skulle jag nog svimma av här. Jag var så supersatt det där. Man kör skotts där då, och bara gå direkt över hit och bara kör liksom. Tänkte ju smalböj också men jag tror inte, jag måste jävla illa. Jag tror det var PVO. För jag är inte van. Alltså det kan vara det. Det är... Men alltså jag ska bara säga att typ, nu jag har inte det på rummet längre. Nej. Men alltså förut så,
jag mådde alltid illa när jag körde ben. Ja. Alltså alltid när mina ben. Just det, det lade du ut någonting om. Ja, nej, men alltså jag var typ såhär kanske en halvtimme in i benpasset. Ja. Jag vet inte vad det är. Alltså det var typ såhär, ah, du kan ha ätit för mycket mat, du dricker för mycket vatten och du vet såhär. Så det är en stor muskel ja. Man tränar. Ja, det är typ, jag kan nästan... Hur smakar syresättas? Ja, men det är det. Jag kan nästan känna typ samma ibland när jag kör rygg. Ja. Så jag vet inte, men PVO, alltså absolut, det kan nog ligga någonting i det. Oj, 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 det var inga vader då va? Nej. Kör lite här. Gud, jag filmar mina vader, de är skitdåliga. All right, vi är klara här ute, eller? Innan pumpar lite häftigt. Är det favoritövningen när det kommer till typ allt? Jag tycker att den är skitjobbig, men den är... Den tar bäst, ja. Liksom. Ja, vi är snart i mållinje, gott folk. Snart får vi vår belöning. Men jag ska köra sista övningen här. Höft, lyft. Vi kör lite B-roll här, för det är väldigt hög musik, du vet, copyright, bla bla bla. Och då blir videon gulmarkerad. Och vet du vad? Då tjänar inte jag några pengar på videorna. Det är skittråkigt. Jag känner mig här hur man gör. Ja, alltså det var... Jag har inte som sagt kört exakt det här. Det känns som att det ser för jävligt ut och det är bara att rosta på mig i kommentarer. Ja, förtjänar vi lite mat med det? Ja, jag är sugen på. Alltså sanningen är, jag är sugen på alltså, på riktigt vad som helst. Ja. Förutom kanske bara någon sallad, det är väl... Eller vet du vad, sallad är okej. Ja. Om det är lite kyckling och lite räkor liksom. Mm, lite pasta. Lite pasta också, vad tänker du då? Jag kan också äta vad som helst. Ja. Men vi åker till stan och kollar vad som finns. Jag glider runt överallt nu och försöker leta efter någonting. Alltså i söndag, typ mot kväll, allt är typ stängt. Ja. Men vi tror vi hittar någonting här. Alltså vi vill ha käk. Jag är sugen på pasta. Jag med, också pasta. Vi tar en ding härifrån då. All right. Ja, vi kliver in. Nu har det gått en stund. Nu har vi fått i maten. Nu är proteinet här. Det här ska bli så jäkla gott. Hur känner vi? Är vi hungriga? Jag har ju dock en vegetarisk. Jag vet inte hur mycket protein det är. Ja, du känner men det är typ mycket protein i pasta. Det är det. Alltså man tänker inte på det. Nej. Jag räknar aldrig med det. Men jag tänker liksom, okej, pasta. Okej, men vart är proteinet då? Det är ändå så här 14 gram per 100 gram typ. Ja, men det är ändå någonting. Jag kör någon lax- och räk-variant där. Jag tyckte den var trevlig. Mm. Och nu är vi det. Alltså det finns ju någonting som kallas för anabolic window. Liksom typ att du ska få i dig protein under en halvtimme efter du har tränat. Mm. Så är det viktigt. Mm. Kör du någonting på det? Det bryr ut. Nej. Ibland tar två timmar. Två timmar ibland. Men kör du mycket proteinshakes och sånt? Nej, det gör inte aldrig. Jag, aldrig? Nej. Okay. Jag försöker få i mig. Men alltså, eller jag har ju hemma som jag känner någon dag säger nej, nu gör du brist. Då kan jag ta ett. Men inte bara. Alltså, så här, det är ju kosttillskott. Ja. Det är inte liksom, man tar inte en proteinshake till lunch liksom. Nej. Många kan ju typ tycka att man kan göra det. Men folk gör ju typ det. De dricker en proteinshake och äter en gröt. Ja, och det är så här, fine typ mellanmål liksom eller sånt där, men alltså nej, man behöver riktig mat också, det är viktigt, det ska ni veta. Jag tror, eller jag vet, att du har 100% inspirerat jäkligt många. Ja, det är faktiskt kul. Alltså, i början var det med tjejer som skrev och så här, nu är det ändå killar som säger, åh kan ni hjälpa mig? Någonting man vill säga är att man inte ska vara rädd för att äta, som du sa innan. Ja, var inte rädd för att äta. Nej. Men den är bra, jag säger samma sak. Vad sitter han där? Riktig. Vi har tränat, vi har käkat, vi har snackat. Det har varit skitkul. Mm. Så tack. Vi kommer känna oss imorgon. Du tror det? Ja, men alltså, så här, jag har ju redan träningsverk. Jo, absolut. Men så här, jag har redan träningsverk i benen. Ja. Blir det liksom bara, den adderas och bara blir värre. Ja, det tror jag. Liksom. Men jag tror att du kommer känna mer. Nu känner du säkert i dina quads. Mm. Ja, men alltså jag känner att jag har kört ben idag. Så ja, det blir intressant. Det var nya övningar för mig, så det är kul. Mm. Jag tänker att vi kommer typ avrunda någonstans, men innan tänker jag att vi kör lite mer frågor ändå liksom. Mm. Det är alltid kul, det är spännande. Då tror jag, vad sa du, 4 år typ seriöst? Ja, jag började träna. Vad har varit liksom största motivationen? Alltså inom typ träning och allt det? Jag måste ändå säga typ att man har ju märkt att man har mått bra.
Eller mycket bättre än jag mådde tidigare såklart. Och sen måste jag ändå säga att när man ser resultat. Alltså, det är det. Det tror jag att du känner också. Ja, 100%. Det är som vanlig fråga. Vad får dig motiverad till att vilja fortsätta? Ja. Alltså 100%. Alltså det kan vara typ att man tar ett nytt PB. Mm. Eller att man ser att sin bicep har växt lite liksom. Alltså sådana små grejer får en att vilja fortsätta. Men till slut blir det också en livsstil. Alltså det blir så här, efter jag har fått dem att träna. Och det är bara så. Det är livsstil, exakt. Det är allt handlar händerna. Ja, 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 precis. Det handlar inte bara om motivation. Disciplin. Exakt, disciplin. Mm. Nej men jag köper det. Helt och hållet, helt och hållet. Ni kan ju följa Emilie också. Det är TikTok och det är Instagram. Exakt, exakt. Det står på skärmen, jag länkar och grejer så om ni vill följa mer helt enkelt. Du lägger ändå upp rätt mycket tycker jag, så det är bra. Ja, vi säger väl tack och hej härifrån. Har du några sista ord du vill säga till folk? Jag tycker det var jättekul. Jag tror att folk kommer att tycka det är roligt att se också. För att men det är många som skriver det såhär, hur ser det liksom ut mot större utgifter ut? Kul att de plågade dig lite också. Ja, plågade mig? Ja, alltså nej, det var plågeri. Alltså verkligen, vi var, alltså, så här, vi var på gymmet i, hallå. Killen! Hallå! Alltså vi var ändå på gymmet länge alltså. Det var ett hårt pass idag, ja. Det ska jag väl säga. Vi säger tack och härifrån. Ha det så bra allihopa. Hejdå! Ja, det är King Kong, det är King Kong. Jag vill bara flika in lite snabbt här med innan videon sängs av nu. Att ni får jättegärna skriva till mig ifall du som kollar på det här har gjort en träningsresa som du vill dela mer av. Och jag vet vad, inspirera folk och ge dina tips och så vidare. Så vi kan hänga en dag, träna, käka, you name it. Och ifall du känner någon eller vet någon annan intressant person, skicka det jättegärna till mig på Instagram. Eller skriv i kommentarsfältet vad personen heter så kan jag ta kontakt. Det skulle uppskattas extremt mycket. Det är en serie som jag vill fortsätta med. Och ni får jättegärna också kommentera grejer som ni hade velat se mer av i ett sånt här avsnitt som vi kanske borde göra. Det kan vara, ja men vad som helst, jag vet inte riktigt. Nu liksom, nu käkar vi, nu tränar vi snackar lite. Det kanske är bra så, men om ni har några andra grejer som vi borde göra också så skriv i kommentarerna. Jag läser alla kommentarer. Så med det sagt, tack och hej. Leve på steg.